32,12, där rektangeln i figuren har sidorna 16 cm och 12 cm. I rektangeln finns tre vita trianglar. Bestäm arean av dessa som funktion av x. Så vi kallar den här för A1 eller triangel 1. Jag kallar den för triangel 1. Och triangel 2. Och triangel 3. Så triangel 1, arean till den. Basen är 16. Multiplicerad med 12 minus x. Dividerad med 2. Så har jag 8. Multiplicerad 12 minus x. Och då får jag, vad blir det? 96 minus 8x. T2, trianglar 2, triangel 2. Då har jag basen är 2x. Multiplicerad med 12. Dividerad med 2. Så har jag 12x. De blir 1. Triangel är 3. Triangel 3. Så har jag basen är 16 minus 2x. Och sedan multiplicerar med höjden som det är x. Dividerar med 2. Så har vi 16x subtraherar med 2x upphöjt till 2, dividerar med 2. Den ger oss 8x subtraherar med x upphöjt till 2. Då så. Det är vårt A. B. Ska vi kunna ta en annan penna så att jag kan skriva lite tajtare. B. Ja, arean av den blåa triangeln är A kvadratcentimeter. Bestäm A som funktion av x. Så A är lika med, som ni ser, arean till den rektangel minus arean av de tre. Så, rektangels area är basen är 16, multiplicerar med 12. Och sen subtraherar med A1 eller T1. Nu har jag gjort fel där. T1 plus T2 plus T3. T1 är 96 minus 8x. T2 är 12x. T3 är 8x subtraherat med x upphöjt till 2. 16 gånger 12, 16 gånger 10, 160 plus 32, 192. 160 plus 32, 192. Subtraherat med 96. Den här är 0. Så har vi subtraherat med 12x. Så det här är med, där är med x upphöjt till 2. Så vad får vi här? 96. 12, 4. Nej, inte 94. 12, 6, ja. Sen 18 dividerar med 9. 9 också. 96 minus 12x plus x upphöjt till 2. Det är vårt A. C. Jag vill baka en annan penna. Här. Där. Lite grön där. Ange definitionsmängden för A. Då har vi, det vet vi redan att A måste vara större än 0. Men basen har vi redan, höjden har vi redan ju 12 där, det är redan där. Men om vi tittar på, det finns två möjligheter, jag ska berätta till er. A, nej. Varför A? Varför skriver jag A? Förlåt för det. Den sparar min dokument istället.
Jag vet inte varför har jag skrivit A där. Det ska vara x är större än 0. Och sen det finns två möjligheter. Och det vi tittar sen. Det finns för den här. Så har vi 16 minus 2x är större än 0. Den är en. Och sen vi har 16 är större än 2x. Och det 8 är större än x. Det finns också den här delen. Så har vi 12 minus x är större än 0. Då har vi 12 är större än x. Då har vi x är mindre än 8. Eller x är mindre än 12. Vi testar 8. Det går bra här ju. Om vi sätter in 8 här. Det går bra här. 8. X är 8. Då har vi fortfarande så. Det går bra. Men är här det går bra också. Det går bra. Men i den här höjden, om vi sätter in 12, då har vi inget mer. Då har vi inget mer. Om vi sätter in 12 här, vi har 2x här redan. Det här är 12, det här är redan 24. Om vi har 2x, så det går inte här. Inte för 16. Så den här kan vi inte ta med. Den kan vi ta med bara är x är större än 0. Men mindre än 8. Det är vår definitionsmängd. Den 12 är utanför definitionsmängden. Okej, ska vi titta på d. För vilket värde på x blir den blåa triangelns area den minsta möjliga? Oj, minsta möjliga ska vi titta. Ska vi titta på d. Vi går tillbaka till blåan då. D, så har vi A är lika med. A prime 96 subtraherar med. Nej, A prime. Då har vi 96. Asch, kära någon. Varför 96? 12 ska jag viska. Ibland hjärnan funkar inte. Därför 96 derivaten av den är 0. Så jag fattar inte. Minus 12 ska det vara. Addera med 2x. Så vi har 2x minus 12 är lika med 0. Vi tar platsen bara. Så 2x är lika med 12. Så x är lika med 6. Vi ska titta om det är det minsta. Så x, a prim och den a. Så har vi 6 där och 0 där. Om vi provar 5 till exempel. Så a prim, 5. Så får vi negativ 12 och därmed 2 multiplicerar med 5. Och det är mindre än 0. Så det är negativ där. Provar vi 10 så har vi negativ 12 plus 2 gånger 10. Det är större än 0. Det är plus där. Aha, precis. Det minsta. Minimi. Och vad blir det då? Area av 6. Så får vi negativ 12 plus 2 multiplicerar med 6. Det är 0. Nej! Förlåt. Tänkte väl. Naturligtvis det är 0. Men det är A vi pratar om nu. Så vi ska använda den här istället. Så har vi 96 multiplicerar med 12 multiplicerar med 6. Addera med 6 och upphöjt till 2. 96 minus 72 plus 36. Så har vi 96 subtraherar med 72 plus 36. Då har vi 60 kvadratmeter. Här är 60 kvadratcentimeter, inte meter. Så den högsta, minsta är 60 kvadratcentimeter. Ja, frågan är idé, för vilket värde på x blir den blåa triangelns area den minsta möjliga? Så har vi sett nu då. När area är 60, då har vi x, det är det minsta. Om vi tittar på vår miniräknare här, som jag har gjort det redan. Här har jag skrivit
Och så draw. Så ser ni där. Och sen gizolve. Och sen minimi. Så ser ni att det minsta. Minsta arean är 60. Men x är 6. Det är den som frågan. Så x är lika med 6 är svaret på det.